har vi nu på väg, Alf? Nej, men jag har kunnat det. Ja, vad heter det? Jag har pratat om det i flera dagar. Ja, det har vi. Vad har vi lämnat? A Coruña. I förra avsnittet besökte vi A Coruña där vi bland annat besökte ölbryggeri och bytte utombordare med båtskrannen. Vi är ju på väg mot... Nej, vad heter det? Camariñas. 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 Här har vi det. Och regnbågen visar vägen. Vi ska dit någonstans. Hur går det för oss? Vi seglar i alla fall. Men vi... kan snart inte. Nej, vi pinar vinden bra så försöker gå upp med vinden så hårt vi kan och då tappar vi fart. Vi skulle behöva gå upp ännu mer men vi kör lite till sen så... Sen är det slut på friden. Ja. Nu fan när vi kommer fram, då ska vi sova gott sen. Slänga i ankar, så ska vi inte ha ingen rygg, ingen gnissel, ingenting. En bra snubbar. Ja, bara sova hela natten. Gött! Idag är vi i Camariñas. Jag är ute och går i omgivningarna. Filmar Atlantens dyningar lite grann från fyren på andra sidan. Här var det betydligt lugnare. Det är så mäktigt att se när vågorna slår på klipporna. Jag har bestämt träff med Alf klockan 4. Då ska han komma och hämta mig. Imorgon och på söndag ska det blåsa rejält. Då ligger vi på ankas här i Camariñas. Sen på måndag kanske vi tar en dyngetur till en liten flodby. By som ligger på floden. Och sen ger vi oss vidare söderut. Ruta Costa da Morte. Dödens kust har vi nu kommit till. Vi har ankrat utanför Camariñas. Där har vi Camariñas. Och denna kusten här heter Costa da Morte. Dödens kust. Nu är jag lite vilsen. Jag skulle ju bara leta efter en mataffär. Men jag vet ju inte vilken väg jag ska gå. Jag ska passera hunden. Nej, jag går ner här. Alf ska inte hämta mig från klockan 4. Vi testar denna vägen. Det ser ut som den går neråt mot hamnen. Jag vet inte var den leder mig. Men jag blir i alla fall inte påkörd av några bilar här. De är mycket för smala gränder. Mysigt är det. Rua das Damas. Det är damens gata. Kanske. Men snälla. Jag skulle bara till Aeroski. Jag går här tror jag. Titta, där är hamnen. Nu kommer Alf och hämta mig. Och eftersom det ska blåsa nu i 2 dagar så har jag handlat lite. Så vi har lite mer färskmat. Har du läst bok? Ja. Ja.
Detta är mycket äventyr. Så, nu hoppar jag i. Oj, akta där bak. Ja, då är... Ja. Du kan liksom ta tag i min jacka. Så du har något att hålla i. Har du tittat något mer på bågen eller vi tittar på det sen? Ja. Det är bara oroa. Det går ingenstans. Det lämnar inte oss. Nej. Och Alf han är där ute och fixar med fändrarna. Det blåser här. Så att vi lägger ut fändrar för att minimera svajet. Men så knackar de på skrovet. Och så har vi däcksbelysning. Vi hjälper honom att se vad han gör. Och jag ligger här nere i sängen och i värmen och myser. Det är 15 grader och blåser 10 meter per sekund ute. Här när vi ligger i Camarinhas. Har du sovit i natt? Inte jättemycket. Ja, så varför inte det då? Det blåser mycket. Ja, så vad blåser det? 28-29 knop. Och lite vågor här inne i viken också. Vi får se hur det ser ut. Vi sitter här. Så här har det blåst hela natten. Det är lite spännande att ligga till ankast när det blåser 30 knop. Ja, nu var det 24-25. Men det knakar och det kan springa. Här sitter vi. Komponenter ska ju passa. Chockna-ankar sitter där. Kedjan. Ankarspelet. Snowboard. Trampen. Usch ja. Nu får vi gå ner igen. Vi får se om vi flyttar. Där är en hamn in till, eller så står vi ut till det slutar blåsa imorgon eftermiddag. Är det någon på stranden tror jag. Har du det mysigt? Ja. Vad har vi gjort idag? Det var myst. Varför det? Det blåser mycket. Ja. Skitväder. Skitväder, minst sagt. Vi kommer ingenstans, vi vill inte lämna båten. Vi är beredda på... Om vi draggar så jävlar är det. Då är vi beredda. Men ta i trä har vi inte draggat på de här 24 timmarna så ska vi väl klara oss i 12 timmar till. Ja. Tycker vi. Det går ingen nöd på oss. Oj, 52. Den är uppe på 53. 53? Ja. Och 54. Här är nyckeln. Nu slutade den. Nu är vi på 49. Ja. 48. 47, 46. Det är spännande. Nu är i alla fall motorn på. Men vi draggar inte. Det är bara att vi kommer utanför. 53 larmar vi nu. Och Alf han tar och lossar snubbarn så att vi kan dra upp ankar som vi måste.
Det ser ju inte ut som om vi drejar precis. Det var det utan där. Vi får se. Nu slutar den. Och nu har vi varit ute och grejat lite med kättingen. Nu har vi 35 meter. Vi förstår inte riktigt varför den larmade. Vi har väl släppt ut mer kedja till och med. Ja, det är inte mer än en meter. Nej. Men ja, nu är vi vakna. Ta en liten nattamacka. Det är stor skillnad från gårdagen och dagen. Igår blåste det 30 knop i sekunden. Det är 15 meter per sekund. Idag blåser det 5 meter per sekund. Det är ju för sig lite dimmigt och disigt, men ja, nu kan vi sova lugnt. Ankaret höll. Men det var nervöst och svårt att sova. Och där ska vi in någonstans. Ja, vi ska in där någonstans. Exakt. Nu ska vi hitta oss en liten fåra och ta oss upp från floden och in till en liten by, om det går. Där är lite brytningar. Spännande. Så, då är vi i land. Vi är i land. Ja. Det var inte detta landet vi skulle till. Vi skulle till en liten flodby. Ja. Ja. Och nu är vi här och vattnet stiger, så vi tar ett litet tag till och dra upp den. Det gör vi. Så. Vad har vi då gjort? Vad har vi gjort, så jag kan inte ens prata. Vi har badat med kläderna på. Du kan vänta här en stund, för du behöver alltså bara... Vi välte med dingen i vågorna. Vi skulle in i floden. Ja, det skulle vi. Ja, och så skulle vi tilta upp. Nej. Och så skulle vi tilta upp motorn lite grann så inte den gick så lågt. Mitt i en våg. Och så kom vågen från sidan och välte oss. Så nu har vi pushat in den till land. Och så får vi väl se om vi får igång eländet. Vi har lite bit kvar. Kom igen. Ja. Vi tror vi har räddat alla grejer. Utom dina strandskor. De är också kvar. Alltså, Jag höll i dem. När vi välte? Ja. Nej, när allting började flyta iväg så såg jag i skon. Och på min GoPro. Och kastade mig över det. Vi behöver i alla fall inte någon annan workout idag. Vi kan behöva en ny mobil. En ny mobil kanske. Och en liten service på utombanan. Nej, vi är tillbaka. Vi välte en sån, men hade Alf bara suttit på andra sidan i båten så tror jag att hans vikt hade hållit ner båten. Han välte först. Eller han trillade av först. Nu kommer det en våg. Ja, och vi låg på sidan. Ja, där ute igen. Det var väl där någonstans vi välte med. Ja. Och det var helt onödigt. Men nu har vi gjort det. Vad är du mest bekymrad över, älskling? Min sista dosa portionssnus. Och det hade läckt in så det är fullt med saltvatten och har klämt ur det så det är alldeles blött. Ja. När får du? När får du för du välter oss med dingen? Så, nu ror vi tillbaka till båten.
halvnäck och ja, lite blöta och lite kalla. Tur är solen har skinit idag. Och ja, hade vi kommit nu så hade vi inte råkat ut för den lilla fadäsen. För nu är här inte några brytande vågor. Men då vet vi det till en annan gång. Nej, ska vi inte. Så ja, har vi rott hela vägen tillbaks till Taipan. Hon sitter där och skrattar åt oss och undrar varför ror ni? Varför ror ni? Ja, det ska vi berätta för dig när vi kommer fram. Det ska du ta och skita i, säger han. Nej, men hon bryr sig om oss. Hon undrar ju vad vi har haft för oss när vi lämnar henne. Jo, vi har varit där borta och väl. Ingen. Det är bara det vi har gjort. Ja. Mm. Det är en lungstilla då. Ja, på en lungstilla där. Och det är det äventyret vi hittar på idag. Det var inte det vi hade planerat. We were going in between the breaking waves, and then we should put up the engine in mode number 3. And then once in a sudden, or what you say, there came a wave that brakes from the side. So in a half a second we were just laying there upside down. But we're okay. Yeah. Och här har vi legat i ankras i natt. Vi har ritat en palm. Din telefon är lite slö. Min telefon är på laddning och förhoppningsvis torkning. Och vi har skruvat sönder utanbådarna. Nej, inte vi. Alf har skruvat isär motorn. Jag ska gå och checka in om det går att lägga pengar på kortet, för Swish vill inte funka för mig heller. Det är en bra dag detta. Hej då.